vad gör du här? Jag försöker gömma mig från en ond kille. Nu ska du ut, din lilla tonfigur! Nej, sluta! Snälla Adam, jag har inte gjort någonting! Jag försöker hjälpa dig! Hjälpa mig! Hjälpa mig! Lyssna nu noga, Tornanka. Läs på mina lappar. Jag jobbar inte för Torn och folk som jobbar med vård och omsorg. Men snälla Adam, folk behöver jobba med vård och omsorg. Varför skulle jag hjälpa dig, Tornanka? För att vässlarna kommer hit just nu. Vad? Skojar du med mig? Kom igen, grabbar. Här bor Adam. Snälla Adam, snälla, göm mig. Gå och hitta något annat gömställe. Men Adam, snälla. Toms. Men snälla Adam.